Då är vårt förslag att vi ska öppna konsulat och beskickningar för att människor ska kunna söka asyl utan att behöva våga livet och kanske dö i Medelhavet. Hur finansierar ni det? Det kommer ju kosta pengar. Hur finansierar ni det? Det är väl ointressant om det kostar pengar. En mätning från DN Ipsos. Där får Feministiskt initiativ 4% och skulle komma in i riksdagen om det vore val idag. Vad skulle det betyda för Sverige? Att vi får in ett djupt oseriöst parti i Sveriges riksdag som inte har några förslag som man kan finansiera. Man kan inte överhuvudtaget redogöra för hur man ska finansiera sina förslag. Man lovar allt till alla i princip, men man har ingen. Sverigedemokraterna får 9,7% i den här mätningen.